Men vad gjorde vi på doptemat då? Jag var det inte jag var då med. Vi var uppe i dopkapellet och sa korsipannan och vatten? Vi var ju kyrkan också. Och gick de här stationerna i domkyrkan. Ja, och man tog på sig de här dräkterna. Då gott vi lite dopet. Vi kan skriva att det bara var kyrktema. Kyrkan. Vad gjorde vi på dop? Jag tror inte jag var med då. Jag minns. Men det var väl just posten, va? Mm. Ja, vi kollade på något filmklipp där det var typ några människor. Jo, men det var ju mitt feta grejska på rull då. Ja, men då var jag minst med. Och så skulle vi också göra den här övningen där man skulle göra vad betyder, vad symboliserar dop. Så skulle man göra det tillsammans. De kastade vatten på mig. Ja, just det. Ja, jag var med i egen. Och så hörde vi när de gjorde så här, alltså, när de gjorde så här grej att de spelade och så skulle man bestämma slutet själv om typ om du skulle kasta ägg på varandra. Och sen gick vi runt och fotade en gång också, gjorde vi inte det? Just det, vi skulle fota det. Det var olika känslor. Man får så fototolkning. Vad var det för känslor som man skulle... En, vad var det? Ett teologiskt ord, en låttext, ett bibelord och ett vanligt ord.